Vad gör vi nu, Dan? Meckar, Micke, här är han. Meckar, Micke, Bullen och Dan. Meckar, Micke, vad han kan. Meckar, Micke, Bullen och Dan. Om du är astronaut eller pilot i det blå, en bonde, fiskare, en som blåser på. Han kan fixa motorn din, även på bussen. Han kan fixa motorn din. Det handlar om Meckar, Micke.